Hej Sam, jag heter Peter Bergfeldt. Hemmahörande från Nykarleby men bosatt i Vasa sedan 35-40 år. I Vasa driver jag salong Mimo tillsammans med min kollega Gina Rösgren. Och så jobbar jag idag 50% tillfälligt på Vasa teater där jag är på mask- och perukavdelningen. Det här är min familj, mina hundar, Greta och Börje. För något år sedan så gick jag en utbildning för att utbilda mig till ekologisk frisör. Det ordnades första gången här i Vasa och jag nappade på en gång. Men jag tyckte att alla de här ekologiska färgerna var så otroligt naturliga och började undra, kan man göra också lite häftigare färger på ett naturvänligt sätt? Så jag bestämde att göra ett slutarbete där jag ska ta reda på att kan man skapa gröna, blåa, rosa färger på ekologisk väg. Och jag bestämde mig för att göra en bok tillsammans med min studiekompis Katrina Wiklund. Men att göra ett slutarbete i bokform så kräver ju också lite pengar. Och då la vi in en ansökan från Svenska Österbottniska samfundet att få bidrag till att ge ut en bok som då kommer att heta Lila, grön eller blå, naturens punkfärger. Blev jättepopulärt, vi gick ut i sociala medier och en hel del frisörer, ekofrisörer från Rovaniemi i norr till Helsingfors i söder hörde av sig till oss. Och vi skickade ut cirka 100 exemplar till olika frisörer, ekofrisörer i hela Finland. Där hade vi inte kunnat göra om inte vi hade fått ett bidrag från Svenska Österbottniska samfundet.